Ich weiß nicht, wie es da ist, aber ich habe das Kloster, was mache ich in der Sonne in der Blindtest. Wir lösen es ganz gut, echt auf diesen James Love. Jule braucht für Tuporg. Jule für Ocker. Jule braucht für Feuerbjörn. Und so spurt wird, wer hält die Tuosmacher best, Nummer 8, 2 oder 3? Ja. Du, ich habe schon angesagt. Det er godt. Men Gita första var Jölabrygg för Ebjör. Och den nästa halvdelen var Åkare. Och den tredje var Toborg, Jölabrygg. Jag hade med de bästa första, alltså nummer 7. Det är allt. Ja. Vad är det bästa? Halvdelen var ettaren. Den första. Hur ja. Mår Gita på det? Jag skjuter på... Det är okra jol. Vad är den bästa nummer 1? Hon är mildast. Hon tittar ju i chakra så öl, rövd och öl. Nummer 3 är den som smakar mest. Och 2 alltid är den som tog på något. Nummer 1 är det. Och vad var det? Det visste man inte. Vad var bäst? Ja, det är de bästa nummer 3. Hva var de beste min, nummer 2? Jeg hadde 2 gjerne var best. Det er alltid faktisk eist. Jeg helt visst den første var ordentlig om, ta neste, ta midtast. 2 gjerne smakker vel. Etter en alltid var for lyd, lød og lyd. For mild. Ja, kjære oppfruskende. Og jeg halte faktisk at nummer 3 smakker best. Det er alltid. Du gitt deg hvor nummer 3 er? Jeg råkner vi at det er noe som åker. Råkner vi. Det smaker ikke så mye jeg prøver for. Nummer 2 råkner vi i Toborg. Som hever nok så etkjennet smak, alltid selv. Og så er jeg bare øynene etter til så fører bjørn. Som nummer 1 råkner vi. Men vi får det så ikke. Og uslitt vær ordentlig jant. Øl nummer 3 vær Toborg vid trimen akkvån. Öl nummer 8 var Färjabjör, som somlös hade trutja ätkvör. Men jag nutja jólaøl från Åkara, fick 4 ätkvör och fick så satt bästa mottökna. Och vid här var ukvöld hårst att landstorskvinnan i inlandesmalen att lära vända kvörjonsteiner för att stäffästa avbyrdena av bytjegulden i hovet, nämningar och lasla av skolan och ledda som helt välhet. Rattartrykten var sett til Viks, ta i 2 e-aldra, Anna Ojegnet, rønt å trusta stjåren av skrasetting kvarje til løgtskilda granskårer utan lovarheimild, til å stedfeste fragreng fra løgtskilsens ombudsmann. Og nå det om å være til reier ved første framførselen av sangleisen om Jesus Christ Superstar, holdt trus ungdommer fære om ena vik og apall i Norrlandhusen. Hese var å sjåmarstøyntene hese med en vikeskifte vidt ved 8 månedkvalt. Farvel så langt.